Skål med fjällsen, välkomna ska ni ta vara på en ny video här på kanalen. I dagens video så möter vi Luleå. Vi vann mot Luleå med 2-1 på övertid. Anton Bengtsson är målskytt. Och här kommer lite highlight. Dessutom tar jag nu upp line-upen här så ni får se den också. Vilken line-up det var på den här matchen. Men som sagt, vi kommenterar matchen sen efter med, efter alla highlights så får ni se vad vad jag säger om matchen då. Men vi ses då. Rädda gästerna från Norrbotten och det är också Lule som vinner första tekningen att jobba på för Illomäki för bortalagets räkning. Och som drar iväg ur zon så kommer då Fabricius på den pucken som stannar lite grann och trycker mot mål. Ja, det hade ju varit. Han har ju ett fruktat slagskott, ja. Men uppenbarligen funkar det med dragskotten också för Gellina som gör sjunde målet för säsongen. Ja, han finns där på blå linjen i det här anfallet. När de kommer in, pucken blir kvar i zon, hamnar ganska långt ner från början där. Och jag tror faktiskt, undrar om det är en touch eller, men det är åtminstone spelare. Och det är ändå den här fjärde kedjan som är inne på isen och in framför och förbi Wallstedt i målet. Ja, undrar om den inte touchar. Det ser ut som att han tar sig runt om, att den är på väg in mot honom. Om det finns en liten touch där den går till vänster alltså på målvakten. Återstår att se. Men ja, snabbt handelsskott ändå, drar in den lite grann och så trycker den mot mål. Och så på något sätt så kanske en touch eller en skymning som krävs på den här. Kolla på Sarna, han tar en, två spelare, vickar in, vinner den lilla puckbataljen. Och sen då så glider den, vrider sig ur armväcket på Wallstedt. Där kommer den ner och han lyckas ändå på något sätt. Han känner under själv den när pucken tar sig vidare och tillbaka med pucken. Jag var ju kvar uppe, jag träffade Nils Lundqvist i veckan uppe i Luleå. Sen träningen efter, de hade förlustmatchen mot Skellefteå. Då jobbar de precis med de här sakerna. Insticken mot mål, bakifrån mål och spela klart. Och så här såg det ut på träning också för Luleå, just arbetet mot målet. Målet, de två tidigare mötena med Rögle. Och det är Kristoffer Rifalk som vaktat Rögles kasse de två tidigare matcherna mot Luleå. 1-0 har vi med oss från den första perioden när vi släpper iväg mittaxeln mellan grönvita hemmalaget Rögle och gulklädda gästerna Luleå. Från Sondell, studsen, touchen först där mellan benen. Den är inte alls långt borta. Sen ser vi Mori Saider som kommer in, lyfter på buren. Känner att det är fara och färde där. Det här är faktiskt första utvisningen i matchen som vi får i upptakten av den andra perioden när Mori Saider får... Så det är Ryfors och då är det Engsund som täcker skottet från Simon Ryfors. Ja, viker upp där precis där Engsund. Och här öppnar det sig för Sår och Everberg och då klarar Wallstedt. Det där målet kliver in, gör 1-1. Det är utjämnat i Ängelholm. Ja, vad inne på det där med hitta varianter, men det där är inte, ja, variant. Du får kalla det vad du vill, men det är i alla fall en bra teckning. Anton Bengtsson! Så blev det i den här matchen. Luleå kommer tillbaka bra ändå i den sista perioden och gör 1-1 av den här matchen. Jag trodde att Rögle hade många chanser i första två perioderna, men... Då är vi tillbaka. Och vi vann som sagt mot Luleå efter övertid. Anton Bengtsson målskytt som sagt. Annars är det väl en okej match av oss. Två bra första perioder här, riktigt bra. Tycker jag, vi spelar bra hockey, vi skjuter mycket, vi skapar mycket lägen. Sen i tredje började det bli lite som mot Djurgården där. Vi tar inga skap, vi skapar inga chanser, vi försöker spela försiktigt, alldeles försiktigt och där blir det förlängning. Sen blir det övertid och då är det vi som avgör. Luleå är väl det bättre laget där också, men det är ändå vi som avgör i... förlängningen då. Och då är det Anton Bengtsson som avgör igen. Han avgjorde mot Luleå senast. Nu gör han det igen. Men om ni gillar videon, glöm inte tumma upp den. Kommentera någon undra. Prenumerera så på notisklockan för att inte missa nästa video. Så får ni ha det så bra. Och hej då!